Om f av x är lika med x multiplicerat med g av x så ska jag med derivatans h-definition visa att f prim av x är lika med det här. Så jag tar och tittar då på derivatans h-definition. Limes h går mot 0 för f av x plus h minus f av x genom h. Så där. Så f prim av x är då lika med limes. H går mot 0. Och så ska jag titta på min funktion. Och så sen istället för x så ska jag sätta in x plus h. Så jag får då x plus h istället för det där x-et. Och så sen ska jag stoppa in x plus h istället för det där x-et. Så det blir multiplicerat med g i punkten x plus h. Sådär. Sedan ska jag ta minus funktionens värde i punkten x. Så det blir minus då x g av x. Sådär. Och så ska jag dela med h. Det här är lika med limes. H går mot 0. För, oj, vi tar och ritar ett rätare streck. Sådär. Och så gör en parentesmultiplikation. Den där multiplicerat med g x plus h. Så blir det x g x plus h. Sedan tar jag h gånger den. Så blir det plus h g x plus h, sådär. Sedan minus, minus g, förlåt, jag ska ha ett x där också. Sådär, minus x g av x genom h, sådär, sådär. Jag får limes, h går mot 0, sådär. Nu så tar jag och flyttar runt det här lite grann. Jag tar den först. X g av x plus h. Sedan tar jag den där. Minus x g av x. Och så sen tar jag den där. Plus h g av x plus h genom h. Som är då lika med limes h går mot 0. Och så nu skriver jag det här som två stycken bråk här. Så. Det första bråket så skriver jag den minus den. X parentes g. Oj, vi ska ändra. X g parentes x plus h, så där minus x g av x genom h, så där. Och här så skriver jag den där termen h g x plus h, så där genom h på det där sättet. Så. När jag kommit så där långt så tar jag en liten funderare. Jag ser att jag har det här x:et här och jag har det här x:et här. Så jag kan bryta ut ett x här. Så jag får följande då. Jag får lika med limes. H går mot 0. Så. Jag får x och det här x:et det kan jag till och med placera utanför det här bråket. Jag skriver då x och så sen har jag g x plus h kvar minus g av x genom h. Och så sen ska jag ju ta limes på nästa bråk också. Så kan jag skriva så här plus limes h går mot 0. För det här då, h, g
av x plus h genom h. Sådär. Och det här då? Vad är det här? Jo, det här är ju detsamma som derivatan av den här funktionen g. Så här har jag då ett x multiplicerat med derivatan av funktionen g. Så det här är detsamma som att skriva x multiplicerat med g' av x. Sådär. Och vad händer här då? Jo, det här h och det där h går att förenkla bort. Så jag får plus här limes. H går mot 0 för g av x plus h. Sådär. Och det här blir då lika med x g prim av x. Sådär. Sedan då plus. Och när h går mot 0 så blir ju den där 0. Och det som blir kvar då det är g av x. Sådär. Och det här var ju det jag skulle visa att f'x är lika med det där. Så vilket skulle visas?